flipping, flipping, man. I really get to clicking, but I'm looking for a sister to the bottom when I kiss him. If you want torsdag morgon, har varit kört lite styrka, för idag klockan 12 då ska vi åka med båt till Lysebotten och köra uppförsrace där då, så det kommer väl bli tufft och fint, så jag körde ett lite kort pass nu här på morgon då. Så nu ska jag tillbaka till hotellet och käka och byta om och sen snart bege sig iväg. Det tar 2 timmar med båt så att vi får åka i god tid, starten tror jag är 15:30. Se vilken båt vi hamnar på. Ska vi? En som går till Danmark och en går till Lysbott. Det blir ingen stakning för mig. Nej, vad fan, sätt dig. Får vi ta ut grabbar? Ta över och kör du, Danne. Här kör jag lätt. Då har jag varit ute i Hudikkusten då, herre. Jag har inte åkt båt, jag bara paddla. Det är lite skillnad. Kanske man ska fråga om man får köra den här båten sen. Backkameran. Ja. Okej, välkommen ombord i Helge Prins på denna turen till Lysbott. Fick av i salongen. Vad får vi? Två räddningsflottar att ha på däck. Så här. Här är en människa, 2, 3 och så 700 människor ner. Nej, det blir högt där då. Ja, det är slängst att träffa. Vi sömde vi till ICTF, så det är Alexander som kunde gå och springa upp och upp till Breikestolen. Så springer vi upp där och upp till Breikestolen. Vi springer i hejt i utgängen till att svämma dit. Jag kan bara kanske hålla ut på den som kommer bak, så bara den är inte så närmast. Kan inte du göra samma sak nu? Vad ska jag göra? Svulla. Jag bara mura här. Framme vid start. Vi har väl 1:40 till våran startgård. Så vi får väl sitta och vänta lite. Damernas start gick precis. Så ja. Sitta där och käfta med Danne. Snart 45 minuter till start för min del. Det är ju 2 olika klasser då. En stakklass och en skateklass. Så jag kör ju skateklassen. Jag tror Danne och Oskar skulle köra stakningen. Så vi tävlar ju inte mot varandra. Men det kommer ju bli svårt att filma någonting nu under tävlingen. Så vi får väl höras efter loppet och se hur det gick. Ja, det var jobbigt. Men bättre än vad jag hade förväntat mig med tanke på träns och bakgrunden. Kryger vann och jag vet inte riktigt exakt vad jag blev, men jag tror det var 9 kanske. Jag får kolla upp det där. Det var snuskigt jobbigt. Riktigt bra träningspass. Klart tuffaste för år hittills. Så. Ja, men skönt. Förhoppningsvis så kan vi ju börja snöra om mer såna här tuffa pass i hösten. Förhoppningsvis så håller ryggen på det här också. Lite retning. Känns att man inte har kört trådbortag. Det brände i lungorna. Riktigt tuff backe. Den tog aldrig slut. Det är mycket folk som var och kollade efter vägen. Ska vi se om Danne kommer. Och Oskar. Där är Danne. Bra, Danne! Nu ska vi ner då. Hur många höjdmeter var det? 700 tror jag. 700? Nej.
Jo, det kan det ha varit. 600 eller efter turkansen. Ja, det är en bit ner. Ner till fjorden. Ja, precis kört massstarten, 15 km skate. Vart ju sjua igår förresten, så då vart jag direkt kvalificerad till massstarten då. Det var topp 10 från det racet som fick frikort då. Så en sjunde plats igår var väl helt klart godkänt för min del då. Jag kände att något mycket bättre än så hade jag inte kunnat ha kört nu med den träningsbakgrund jag har nu då. Jag kände också på slutet, även om jag hade en ganska kontrollerad fart upp för så krokna jag lite väl på slutet. Men det är ju det. Lite mer träning och hårdare pass och bygger man upp uthålligheten då. Och idag var det, ja, det är ju ett helt annat lopp. Det är ju platt liksom, så det går ju fort hela tiden. Och det är ju en klunga som åker i stort sett hela vägen in till mål. Och jag bröt staven efter, ja, när det var 5 varv kvar då. Vi körde 17 varv på en slinga som var strax under kilometern då, så att bröt staven där på slut och hamnade sist i klungan. Och efter det, jag fick en stav ganska snabbt, men då orkade jag inte ta mig fram efter det. Så att, ja. Men jag var ändå med liksom i klungan som var med in mot mål då. Jag var bara inte med och spurta. Så då var det 2 bra racepass här i, ja, tävlingar här i Sandnes på Blinkfestivalen då. Så då var det riktigt kul. Så imorgon på förmiddagen blir ett träningspass innan jag får hem vid lunchtid och tillbaka till Åsen igen. Söndag, kom hem igår eftermiddag, jag går kväll från Norge då. Det har varit lite bökigt att filma under veckan, så därför har det blivit sånt där, blivit lite tvära kast och hopp och sådär. Det är såklart, det går ju inte att filma själv när man är på, eller under racen då. Jag hade ju ingen jag kände som kunde stå och filma bredvid och ja. Det var det fullt upp helt enkelt. I alla fall ska jag på gymmet nu då, ska köra ett kortare styrkepass, mer bål och de här övningarna jag har då för att hålla igång bålstyrkan och stabiliteten då, så att ryggen ska fortsätta att bli bättre då. Och jag kände ingenting efter racen heller, så det var skönt. Det var kul att få 2 riktiga rejäla race då, som bra träningspass. Så det är väl det här nu då som står på schemat. Sen är det till att packa och fara till Vådalen. Jag blir upphämtad här klockan 3-4 tiden då. Så att det är en lugn dag idag. Och sen blir det en tuff vecka med mycket träning nästa vecka då. Så att det blir skoj att få träffa laget igen. När det har varit en månad här i julen med inga läger då med landslaget. Så ska vi köra igång. Och så, då är vi klar. Fint träningspass, eller ja, kortare träningspass. Oj, här var det varmt. Ska jag bo med dig? Vad har du med dig? En kaffebryggare? Jajamän. Skojar du? Nej, det ser du att det är på bilden. Fruktansvärt, vad bra. Ja. Fint ska det vara. Rutinerad. Ja. Här drog man inte nitlotten. Ja, här ska vi kunna trivas. Det är varmt på rummet bara. Jag kanske kan ha kors. Ja, korsdrag. Jag måste ställa upp här borta. Ja, som ni ser ska jag bo med Axel. Trodde det var nitlotten som tog med sig kaffebryggaren. Nej, men det blir nog bra. Så, här ska vi nog trivas.
Träningen börjar imorgon som sagt på måndag då. Så vi avslutar denna veckas vlogg här då och laddar för en ny vecka med mycket träning som sagt här från Vådadalen. Så ha det bra, hej då!